tror ändå att mensen har påverkat mig ganska mycket från att göra grejer som jag tycker om. Och det har varit ganska många gånger som jag har blött för kraftigt och blött igenom mina byxor och kläder. Och det har ju påverkat att jag inte vill vara långt hemifrån. Jag följde ju inte med till Grönan en hel sommar bara för att jag var rädd att blöda igenom. Och så hade jag alltid en tröja runt midjan. Mm. Ja, jag tror det. Men om jag skulle försöka gå tillbaka till Mini-Sara och prata med henne om de här sakerna och få henne att må lite bättre. Jag vet inte, det är svårt, jag tror inte det hade hjälpt. Hade hon ens lyssnat på vuxen Sara? Jag menar, min mamma var ju sjukt vettig och pratade jättemycket med mig om mens. Och hon är ju barnmorska, så det förklarar väl saken. Men jag tror inte det hjälpte mig, för att jag var ju ändå skamsen när det blödde mellan benen. Jag skämdes ju ändå.